Hej och välkommen till den här videon. I den här videon så ska jag visa ett väldigt enkelt och snabbt sätt där du kan skapa dina egna ambienta ljud. Det vill säga bakgrundsljud som kan vara stämningsgivande, långa pads som det kallas i musiktermer. Som kan skapa stämning eller lite skräck och sådär. Det är ett superenkelt sätt, det är ett gratis program man använder. Så låt oss dyka rakt in i det. Först så behöver du någon typ av ljud. Och det spelar liksom inte riktigt, spelar ingen roll liksom vilket ljud det är. Det kan vara precis vad som helst. Jag tar här och spelar in ett ljud. Det ska vi se här. För att ta det alldeles från början. Så tar vi och spelar in ett ljud. Då spelar jag in i Audacity, heter det. Det är ett gratisprogram för PC. Jag vet inte om det finns till Mac. Får vi kolla upp det om du har Mac. Annars så kör det på PC om du kan. Här idag så ställer man in sin mikrofon. Och så spelar vi in bara någonting jag säger här. Detta är ett testljudklipp. Sådär. Inget mer spännande än så. Vi gör den så här liten, vi lyssnar. Ska vi se här. Detta är ett testljudklipp. Ja. Det var precis det jag sa alldeles nyss här. Och då sparar vi det som en fil. Du behöver inte spela in ett eget ljud. Du kan ta precis vilket ljud som helst. Du kan rippa det från musik eller från YouTube eller någonting du spelar in på telefonen eller precis vad som helst. För det kommer inte att låta överhuvudtaget i närheten av hur detta låter. Men jag exporterar det här. Exporterar det som WAV. Jag tar och exporterar det till en mapp jag har här. Den heter testljudklipp. Sparar vi den som? Ja, det finns redan. Ja, ja, okej. Okay. Så där. Då har vi det ljudet där. Stänger vi den här, behöver vi inte spara det. No. Så. Här har vi då ett program som heter Paul Stretch. Och vad det här programmet gör, det är att sträcker ut en ljudfil till nästan till det oändliga. Det kan sträcka ut den flera hundra, upp till tusentals gånger. Så att det här, den sträcker inte bara ut det heller, utan den det är en sorts överlappnings- och uppmjukningsteknik skulle man kunna säga. Som gör att det låter mjukt istället för att om man skulle sträcka ut en vågform. En ljudvågform. Så skulle den låta mycket, mycket inte speciellt bra att lyssna på. Men den här liksom mjukar till det. Det här programmet, Paul Stretch, är gratis att ladda ner. Det ligger en länk i klippets beskrivning här nere. Och du laddar ner det och det finns till PC, jag tror det finns till Mac också. Och där finns, det här laddar du helt enkelt ner och bara öppnar det. Så ser det ut så här som du ser på bilden just nu. Och sen tar vi vår lilla ljudfil. Ska vi se här. Vi kan hitta den. Som vi precis hörde. Så drar jag in den här. Och här ser vi då hur det ser ut, det som jag sa i en vågform så att säga. Sen så finns det då olika parametrar här och här kan man läcka loss. Här är det bara att dra i lite olika saker så händer det lite roliga saker. Du ser också här att längst ner här i sidfoten till vänster så står det stretch 4,0 gånger. Det betyder att i grundinställningar, defaultinställningarna i det här programmet så har den sträckt ut den här filen 4 gånger. Men om du drar i det som heter stretch amount här uppe så kan du liksom dra upp den till 1000 gånger. Det betyder att den kommer att spela den mycket saktare än vad det spelades in. Och ett här, det finns så många olika parametrar här så att här kan man inte riktigt lita på att ett låter inte exakt så som det gjorde när jag spelade in det heller. Men rena lekstugan, vi kör här. I alla fall så står det, när du har dragit i stretch amount så står det här nere hur lång den här filen kommer att bli. Nu var den ju bara någon sekund, kanske 2-3 sekunder.
i själva inspelningen. Men om jag stretchar den till 39,3 gånger som det står här nere nu, så blir den här filen 1 minut och 17 sekunder. Sen när du är färdig då, vi ska lyssna på den, men jag ska bara säga att när du är färdig så kan du trycka på render här uppe. Och då kommer den att skapa en ny fil som du kan använda sen då. Som är så lång som det står där nere, 1 minut och 17 sekunder. Av någon anledning så ser det ut som att den här kommer bli så att den här blir dubbelt så lång nu när jag har provat det. Jag vet faktiskt inte riktigt varför. Det är någon inställning antagligen. Jaha, så att den här kommer att bli 2 minuter och 34 sekunder när jag renderar ut den här. Men i alla fall, det är mycket annat som är väldigt märkligt med det här programmet och väldigt fantastiskt och roligt att jobba med. Men nu ska vi i alla fall lyssna på filen och höra hur den låter. Då väljer vi först vilket område vi ska använda oss av, och då tar vi den här biten, för det är här jag faktiskt säger någonting. Och så trycker vi på play här uppe. Tryck på loop också, så kommer den att spela om och om och om den här igen. Ja, som ni hör så kan den här skapa lite köraktiga, märkliga typer av ljud av det jag sa. Stretchar vi ut den här ännu längre så kommer det här givetvis att ta längre tid att gå igenom det här, den här markeringen som jag har gjort. Och du kan inte, det är inte bara stretchen här, alltså utsträckningen som du kan leka med, utan det finns även något som heter pitch här. Och oktav 0, det är alltså den befintliga oktaven som det är inspelat i. Alltså den typen av, vad ska vi säga, den oktav det är inspelat i. Här kan du också sänka ljudet 2 oktaver. Till exempel. Eller du sänker inte det, utan du lägger på en röst till. Som spelar upp samma ljud i ett högre, i en lägre, 2 oktaver lägre. Som du hör kanske så kommer det in en mycket lägre röst i den här kören som är jag då. Och här finns även, så du kan lägga till upp till 6 röster tror jag. Minus 2 oktaver, 0, plus 1,5, plus 1, plus 2 och minus 1. Men lägger på plus här, så hör du liksom att du kan mixa de här. Och få fram en liksom fylligare. Ett fylligare ljud. Nu hör vi rätt mycket. Vi hör ju rätt mycket brus i det här som ni kanske hör. Kan man använda sig av det som heter harmonics som ligger här nere. Och drar man på den så använder den sig av flera olika harmonier helt enkelt. Då plockar den ut det som är någon form av någonting som är tonalt, som har någon form av ton i den här inspelningen. Och compress, ökar du den så gör du också, så ökar du kompressionen. Du alltså, du trycker ihop avståndet mellan den högsta och den lägsta biten av ljudet så att du får en någorlunda jämn volymnivå på detta. Vi kan höja här lite till kanske. Oj, här blir det galet.
Ja, men som du ser så kan du till exempel sänka oktav 0 och första oktaven här och oktav plus 2 där också och få ut liksom en lång ljudmatta av det här. Du kan också minska då stretchen så att det händer någonting i ljudet kanske, om du inte vill ha en 10 minuters, 20 minuters sån här bakgrundsmatta. Om vi minskar stretchen här så borde det här spelarhuvudet här, om det nu, jag vet inte om det kommer röra sig, men det kommer i alla fall röra sig snabbare igenom den här filen. Nu händer det någonting. Så dra i själva pitchen, alltså vilka toner de här tonerna spelar upp i. Alltså förändra dem uppåt och neråt. Ja, men detta är ett superlätt sätt att skapa sig sina egna ljudmattor så att man inte hamnar i någon sorts rättighetsproblematik kanske, om det nu är så att man har laddat ner filer och man sen tänkte att man skulle publicera det på Twitch eller YouTube eller Facebook Live eller någonting, när man kanske spelar rollspel eller så har det som en bakgrundsmusik, så att man inte, för det är ju väldigt lätt att om det finns någon copyright bakom den här typen av även den här typen av ljud kan faktiskt YouTube känna igen. Och ibland så kan de även missta sig. Det har hänt mig att Facebook Live till exempel har bara stängt av allt ljud i min inspelning eller stream för att den tänker sig att det är någon annan som har rättigheterna till den här ljudfilen, och då är det plötsligt bara borta. Även om det faktiskt många gånger är så att det inte har hörts överhuvudtaget att det skulle kunna vara någonting. Men de plockar upp och har ganska bra algoritmer för att känna igen copyrightat material. Så detta är det absolut bästa sättet att göra det själv helt enkelt. Hoppas du hade någon glädje av den här videon. Och att du provar på det här helt enkelt och använder det i egna spelsessions. Gillar du videon så får du gärna prenumerera på kanalen. Så kommer det kanske lite fler sånt här tutorials och annat gött som man kan använda. Ha det så bra, kul att ses. Ses nästa gång, hej då!